Man kan inte bli polis om man inte kan simma, det fattar du va? Nej, men jag kan simma. Visa det nästa gång då. Sikta! Jag höll på att drunkna en gång när jag var 8. Jag tror det inte. Jag måste rapportera det här, det förstår du väl? Det här är Elisabeth, min flickvän, och det här är Eva, en klasskompis. Fjärde avsnittet av Aspiranterna, fredag klockan 21 i tvåan. Vi har en programpunkt kvar ikväll, nämligen UR-akademin. Men det återstår ett par minuter dit, så vi ska passa på att göra en liten tillbakablick på filmkrönikan. Känner ni igen dem? Filmkrönikan Gunnar Odin. Under de sista åren har det ägt rum en omvälvning i filmvärlden. Det verkar som utvecklingen har varit likadan överallt. TV kom, det blev kris, och så har man försökt klara krisen genom att satsa på nytt folk. So, Mr. Keaton, why are you in Italy? You're going to start off that way? Why not? So, I started off. Why are you doing Italy? Jag tycker nästan aldrig det är roligt att se på bio. Varför det? Nej, jag tycker alltid det är så tråkigt. Man behöver inte längre vara något tekniskt snille för att kunna filma. Ofta räcker det med att bara sikta och trycka, och så får man en film. Den handlar om kärlek, hasch, rock'n'roll. Vad tycker du om maskulin och feminin som ungdomsskildring? Jag tycker den är bra. Jag har emot Godards skillnad mellan maskulin och feminin. Hans distinktion är väldigt skarp. Om man nu tar upp det här med Marx och Coca-Colas barn, så får ju kvinnan representera Coca-Colas barn medan man får representera Marx barn. Den distinktionen förstår jag inte riktigt. Kritiken är usel. Alltså de ledande tidningarnas kritiker har suttit kvar så länge att de borde själva ha förstått att de borde avgå. Det är väldigt farligt att vara filmkritiker i 12-15 år. Jag tror att man blir mentalt rubbad. Men nu fan duger den som barnunderhållning. I am first of all very happy to do this interview with the Swedish television, Film Chronicle. My favorite, may I say. Och när det inte finns något som helst sammanhang i filmen, utan det vi uppfattar som en ren spekulation från början till slut. From I stop because I am going too much over and over. The second question, what is it? Och det kanske är bäst att redan från början tala om att en krönikan kanske blir lite fränare än de vanliga. För filmens unga lejon tycker bättre om att ryta än att jama. Godnatt och ha trevliga mardrömmar. I grannkanalen tvåan pågår grannland Estland 20 minuter till. Och här i ettan ska vi avsluta kvällen i sällskap med UR-akademin.